Det är svårt att behöva sitta och lyssna på, och ni kan inte se då hur väldigt många av oss andra faktiskt har starka invändningar mot att Charlie Weimers får stå här och bre på som den värsta orbanska dystopiska företrädaren. Men jag tycker, precis som andra har sagt här, att det är problematiskt när man inte kan bemöta faktafel och någon slags nästan trumpistisk fake news-retorik. Man sitter ju här och hoppar. Ja, det här är inte bra för mig. Mitt hjärta slår väldigt hårt. Men att Charlie Weimers får stå och upprepa osanningar nästan utan att bemötas, där går ta med fasen gränsen. Han talar om 500 miljoner människor som vill till Europa, och han gör det som om det faktiskt vore 500 miljoner människor på väg hit, lika många som bor i hela EU. Han kunde lika väl börja hålla på och skämta, alltså det låter som ett skämt, 10 000 tyska bögar. Alltså återigen, det finns fakta, och låt faktan tala. Ja, först vill jag bemöta Alice Bah Kuhnke. 500 miljoner människor som skulle migrera till Europa om möjlighet fanns bygger på siffror från Ipsos och Agence Française de Développement, alltså en fransk myndighet. Kolla dem själv. Jag skulle väl inte vara så dum att jag står här och hittar på siffror, Alice Bah Kuhnke. Skärp dig. Sen så vill jag vända mig till Rickard Larsson som påstår att jag är extrem och kommer med nidbilder. Är det en nidbild att påstå att terroristen i Nice kom till Europa som påstådd flykting via Lampedusa? Är det en nidbild att hävda att den stora migrationen till Sverige och Västeuropa saknar historiskt motstycke? Är det en nidbild att beskriva befolkningsexplosionen i Afrika som pågår i detta nu? Är det extremt att förespråka gränsskydd, återvändande av personer som saknar asylskäl och att detta måste bygga på frivillighet bland medlemsländerna? Är det extremt att motsätta sig en utökning av anhörigbegreppet som skulle sätta ytterligare migrationspolitisk press på Sverige? Du och jag kan väl åka till Rinkeby, Rosengård eller Molenbeek i Bryssel och tala om vad som är normalt och extremt, Rickard Larsson.